kaxigare är han inte. Men du, om vi skulle karaktärisera Per nu, vad är han för typ egentligen? Jaha, nu passar det. Ja. Vadå? Nej, men alltså, nej, men du, jag har suttit, jag får ju inga frågor. Jag har ställt frågor till dig hela tiden. Nej, va? Det är alltid jag som kommer i sista hand här. Nej, jag har ställt frågor till dig hela tiden, Henrik. Nej, ja, det, men vad är det för frågor du har ställt? Jag svarar, men du lyssnar ju inte. Jo, det gör jag. Jag går här hela tiden. Ja. Vi har satt upp scheman ut i logen på vem som ska få frågor, i vilken ordning de ska få. Men istället sitter du och frågar Magnus Bettner hela tiden. André har fått frågor. Frågor som han kan svara på. Då lyssnar du. Då växer öronen som stora. Då är de stora som tefat öronen. Men mig lyssnar du aldrig på. Strömmar ner i armen. Ja, det är inte strålar. Jag går till försäkringskassan, får inga pengar, ingenting. Får gå hem med mina två katter helt själv. Ja, fruktansvärt. Det är fruktansvärt, det är bara porr på tv hela tiden. Porr. Ja, men bara porr tycker jag nog inte att det är på tv om du... Men tycker inte du att vi ska prata lite grann om Per nu då? Jag fick en liten idé. Ja, men... Skulle man inte kunna tänka sig att man samlar alla Sveriges papegojor på en och samma plats? Ja. Och sen lär man alla dessa fjäderfän med hjälp av högtalare och megafoner och säga: jag heter vackra Klara och jag